Det här är del 7 av 6 i serien om akademiska uppsatser och problemformulering. I de tidigare 6 delarna så har jag pratat om olika sätt att närma sig det här med problemformulering i akademiska uppsatser, både i termer av tillvägagångssätt och hur man kan skriva fram det i uppsatsen och hur det hänger ihop med uppsatsen som helhet. I den här sista delen så vill jag bara kort ge 3 kommentarer till det jag har pratat om i de andra föreläsningarna. Det första jag vill nämna är det som på engelska kallas för horses for courses, alltså att vissa hästar är bra på vissa kapplöpningsbanor och andra är bra på andra kapplöpningsbanor. Samma sak gäller det förstås med uppsatsskrivande. U-modellen, så som jag diskuterar den, är framför allt någonting som hör hemma i samhällsvetenskapliga uppsatser. I andra ämnen, inom naturvetenskap eller ingenjörsvetenskap, så kan det se helt olika ut. Det innebär att du som vanligt måste kunna ditt ämne för att kunna avgöra hur en uppsats ska skrivas på ett bra sätt. Det andra rör en kritik kring att använda modeller så som U-modellen för akademiskt skrivande. Gör inte det här att uppsatser blir väldigt, väldigt tråkiga när de bara följer en form? Ja, kanske gör det det. Jag är emellertid själv inte helt övertygad om att forskningslitteratur nödvändigtvis handlar om underhållning. Det är naturligtvis alltid bra om en text är välskriven. Men transparensen, att man kan se och följa argumentet, måste rimligen i ett forskningssammanhang vara det som är viktigast. Kanske ska man betrakta U-modellen och liknande modeller så som en musiker betraktar musikteori eller skalövningar. Det handlar inte om ett regelverk som man måste följa, utan det handlar om ett sätt att beskriva genrekonventioner. I ett första steg så ser vi till att behärska de här genrekonventionerna. Sen börjar vi experimentera och utöka vår repertoar för att hitta vår egen identitet som författare. Precis på samma sätt som en musiker för att bli bra improvisatör i jazz till exempel måste kunna sina skalor och måste förstå hur olika ackord fungerar tillsammans. Har du funderat på hur många sidor en sån här YouTube-video motsvarar i text? Inte särskilt många. Den mängd information som finns tillgänglig om metoder, om uppsatsskrivande, om problemformuleringar i böcker är enormt mycket större än det som går att förmedla genom några enkla YouTube-klipp. Så betrakta den här serien som en introduktion till problemformulering och använd referenserna som jag har angett under varje film som ett sätt att gräva vidare och leta vidare när det gäller hur man skriver en akademisk uppsats. Och med det så var den här serien om problemformulering i akademiska uppsatser klar. Tack för att du har lyssnat!